tänkte visa en video också hur Nathans julkalender blev. Hur jag gjorde lite. Det här rör, eller det här trä, vad kallar man det där? Rundstav. Tog man med sig från jobbet. Som vi tvinade lite tråd över i rött, vitt och sen vanlig naturfärg. Runt och hängde den där uppe. Sen så beställde jag såna här snöflingor typ från eBay. Massvis, typ 100 stycken i en påse för typ 20 kronor. Och la runt lite som dekoration. Julklapparna valde jag att ha lite så här jordnära och naturfärger som koppar, lite silver då. De här är lite av så här gammal pappersstil, vad man ska kalla det. Och de kommer present i pappret där från Panduro. Sen köpte jag små stickers, röda stickers och en permanent penna som jag skrev siffrorna på. För alla de färdiga stickers med siffror var helt slut i Panduro och överallt i princip. Sen så hängde jag upp dem i vanlig såna papperssnöre som är i rött och vitt. Och de här belysningen är från, jag minns också inte ens vart, Claes Olsson förra året. Och de är batteridrivna. Ja, sen köpte lite så fina vintage julstickers också från eBay med lite roliga texter och bilder på, så Merry Christmas och lite så. Så ser det ut. Ja, men så jag har varit väldigt nöjd. Och vi kör varannan dag julklapp och varannan dag är det någonting som vi ska hänga på granen. Så ser det ut. Mycket nöjd.